Välkommen till en ny vlogg på vår kanal. Vi är, jag vet inte var det är någonstans. Vi är någonstans. Vi ska upp till Sundsvall. Jag har tagit med morsan. Vi ska till en otrolig workshop för att fota. Jag ska bli gravidmodell. Jag tänker att jag ska prata mer om det snart. Vi kommer lite längre fram för vi måste äta nu. Kommit fram till Sundsvall. Men hur långt är det till? 200 meter sa han. Ah, där. Nej, det är bakom. Vi är bakom kulturmagasinet. Så vi ska gå runt dit. Så att vi ska till hotellet nu och mysa. Jag kan säga så här. Mamma. Ja. Hur är det att åka med mig? Väldigt bra. Varför är det bra? Mörkerkörning. Hon håller en pigg. Jag pratar hela tiden. Jag har pratat konstant hela tiden. Då står det liksom. Jag bara pratar på. Förutom när jag ska vara nära på att visa en fin bild. Här för att visa en bild i mörker körning, det går inte. Vi ska vara borta. Vi ska borta en dag. Titta, mysig. Vad stort det var. Ha det bra, mamma. Vill du göra det? Ja. Jag kan bada, mamma. Nej, men så här. Vi är i Sundsvall. Och vi ska... när jag var gravid med Amadeus så var jag också gravidmodell för en stor workshop. Fast den var i Stockholm. Och hon som hade den workshopen nu ska också ha en till workshop. Så nu ska jag få äran att vara gravidmodell för andra gången. För en helt ny workshop och den är liksom extremt maxad. Alltså det ska bli så jäkla kul. Så att hela morgondagen är liksom helt fullspäckad. Liksom. Man säger fullspäckad. Med liksom aktiviteter. Ni ska få helt enkelt hänga med så mycket som möjligt. På allting. Och tänkte jag så här. Då tog jag med min lilla mamma på det roliga. Eftersom att hon hängde med på förra workshopen. Och vi tyckte det var extremt roligt. Så att nu har vi landat i Sundsvall. Så nu ska vi mysa. Lite bubbel och så. Sen blir det tid imorgon. Man känner sig verkligen som en turist när man har kommit till en ny stad. Får vi se om den här är rejält skakad. Han vill om. Du kör vi sakta. Släpp fram. Han gick ju också ut. Tyckte du? Jag tyckte att han var jättenära. Nej, han gick ju ut. Han blinkade och talade om att nu kommer jag köra om. Och sen så hade han inte möjlighet att kunna köra. Nej, jag har gått. Jag har gått, sa inte du. Skål på oss. Skål. God morgon. Nu ska vi till hotellfrukosten. Innan dags att förbereda sig. Och så. I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah.
drops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I want you. I've been looking for love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar. Jag vet inte hur mycket jag sa igår och sådär, men vet du det? När jag var gravid med Amadeus så var jag ju också på en workshop som sagt. Men det här, det är liksom uppe i Sundsvall, i hennes hemtrakter. Förra gången var det ju i Stockholm som sagt. Och det är liksom, det här, det är så maxat. Hela den här workshopen och så. Så jag håller på att faktiskt fixa mig mitt hår just nu. Sen har jag en stylisttid senare. För att bli sminkad av en makeup-artist. Och sen, ja, så de är ju ute just nu och fotar ett brudpar. Så det är två brudpar, alltså stageat brudpar. Och sen är det två gravida, jag och en till. Och sen är det, kan aldrig uttala det, boudoir. Boudoir. Ja, men underkläder och så. Sandra ville ha mig på underklädsgrejen också. Men det skulle vara i så fall imorgon. Men imorgon så ska det ju vara. Så ska vi ju hem. Vi ska hemma. Vi ska hem ikväll alltså. Och då så ska det imorgon ska det vara Amadeus kalas. Så han fyllde ju år igår. Så då var det fullt mys med honom hela dagen. Fram tills vi, jag och min mamma åkte till Sundsvall. Och sen så blir det kalas imorgon. Så att jag känner, vi skrattar ju åt det där. Att det är så kul med att man inte har lite att göra. Men då lägger man på lite extra att göra. Så att den här helgen är verkligen full. Så hela veckan så har både jag och Robert skrivit listor just för att underlätta och göra så mycket som möjligt. Så att det inte blir stressigt under helgen eller sådär. Så att vi ligger i bra fas. Det känns inte skönt. Men alltså hur kul det här. Det här som jag sa förra gången. Det här gör man bara en gång i livet. Och nu får jag äran igen att få göra det. Gud vad det plingar. Alltså så roligt. Tänk vilken ära. Då har vi checkat ut. Jag sitter här med en del packning kvar. Mamma har gått bilen med mer eller resten och så ska hon gå vidare. Så jag sitter här bara och tar det lugnt innan det är dags snart senare att bli sminkad och så. Håret är fixat. Jag vill ha lite mer, vad ska man säga, utdragna lockar. Men jag tänker att jag ska låta dem vara så får de liksom falla själv. Så att det blir lite mer utdraget. Men alltså så roligt. Så jag sitter här med min plattång, eller lockartång som man håller på Svanla. Vid en bar del liksom. Så mysigt här. Alltså så fint hotell. Nu ska vi till sviten. Jag fixar hår. Eller så fixar face. Och se hur det går för. Från där upp. My one.
Den är nu klar. Den är alltså titta magiskt. Smink och klänning. Ser ni? Oj, nej. Vad har vi henne? Alltså förstår jag. Äta mitt smink. Oj, förlåt. Åh, så mycket kärlek. Förlåt. Förstå att jag får äran igen. Ja, men alltså det finns ingen annan som du. Så är du. Nej, men alltså jag kommer även länka hennes Instagram. Du har ingen hemsida. Det lämnar alltså hon har fondvis med. Jag har nog varit inne där förr. Jag skulle ju fått oss där förra året. Ja, vi ombokade. Ja, det var ju världens sämsta vinter förra året. Ja. Det var hemskt. Och nu är jag här. Nu är jag här. Allting var en mening. Allting var en mening. Ja, jag var ju med förra året också. Jag är så glad när du var med igen. Och då var det ju... Alla ska bara krama ditt hår. Men jag gör det också. Ja. Och då var det ju Amadeus i Macken. Ja. Och sen kom den här lilla grabben. Alltså gud, du är alldeles så fin. Det ska bli så roligt. Det känns lite såhär, jag är så sentimental också. Att det är du igen. Och jag bara, ja, men faktiskt alltså, du är jätteroligt. Fantastiskt. Ja, hur roligt. Ja. Så nu kör vi. Solnedgång. Nu är vi på väg till fotoplatsen. Har vi Alexandra med också? Hej! Det här ska bli så roligt. Ja, det ska bli så jäkla kul alltså. Herregud, vi sa det. Vi nästan håller på att tappa bort gänget framför. Ja, vi har i alla fall. Du har en modell, jag har fotograf. Du får lösa det själva annars. Ja, men det är magiskt här. Alltså alla berg. Jag är inte van med berg, men du är ju van med berg. Nej, men det kommer bli... Som bor uppåt. Det kommer bli magiskt. Ja. Vi får se vad Sandra har valt för strand åt oss, för det fanns två olika alternativ. Om det blir isflak eller om det blir öppet hav. Men hur som helst blir det ju någon slags strand. Mm. Det kommer bli jättefint. Tur med vädret. Wow, ska du balansera på ett isflak? Skickar ut nu. Ja, nej, men jag tror det kommer bli magiskt. Och Daniela har världens finaste klänning på sig också, så den kommer bli... Ja, den är otrolig. Ja. Med paljetterna, det kommer glittra. Ja, gud. Lite som värmer i alla fall. Alltså det är magiskt. Det här lilla udden. Okay.
timma proffs. Okej, kör igen till Kinger. Sista gången ska vi få paus. Nu är vi klara. Solen går ner. Det var så roligt. Har inte det här varit? Nu ska vi snart be oss hemåt. Klockan är 16:32. Ja, men alltså hur roligt. Alltså gud. Det är så, vad ska man säga, när man fotas, men ingen aning om hur det blir. Det blåser, det är så mycket att reda på, det tyll och... Men jag har fått se några bilder från några fotografer och det kommer bli så jäkla fint. Det kommer ju bli. Så att, ja, spännande att se sen när de redigerade klar och sådär liksom. Men alltså förstå liksom vad kul att man har också gjort det här nu med den här lilla magen. Och så liksom, vilket roligt äventyr jag haft. Så att här har jag naturgodis. Vantade på för jag fryser fortfarande. I Hudiksvall och ska käka på ett värdshus. Men jag har i alla fall Roberts tröja med mig. Alltså den är så stor och mysig. Och när jag fick se det, liksom den i packningen, så blev jag saknar honom så extremt mycket. Saknar våra barn. Det är faktiskt första gången jag är ifrån familjen och våra barn så här över natt så här. Så det har känts tomt. Vad sa du? Får du äta? Är det min? Oh, yeah. Oj, oj, oj. Hon tänkte, hon är hungrig. Oh, shit. Men god. Gud, den här såsen såg jättegod ut. Ja. Men vet du det, det här är kyckling och bacon. Ja, kom den. Ja, titta där. Jag har precis kommit hem nu till familjen. Nu är vi återförenade. Ja, nu är vi återförenade. Ja. Har du saknat mig? Oerhört mycket. Ja, du måste saknat oss. Det har varit väldigt lugnt och skönt. Ja, nej. Jag har saknat det jättemycket. Men det måste ha varit tomt här. Han skrev faktiskt igår att även fast med alla barn hemma så ja. Känns det tomt. Ja, särskilt när barnen har gått och lagt sig. Mm. Känns lite konstigt att smyga omkring er själv. Tyst. Ja, men också inte att vara tyst. För du brukar ju vara tyst. Men att det inte är någon där sen. Nej, det är tomt. Ja. Fullt, imorgon blir kalas. Det är fullt ös. Och herregud, vilken rolig helg. Alltså, förstå. Då har jag fått göra den här grejen igen. Alltså, det här är ju liksom en sak som alla... Alltså behöver uppleva för att förstå hur kul det är liksom. Alltså det är ja, jag vet inte. Det hade nog inte varit min grej. Så det är nog lite olika för olika. Alla ser upplevs. Åh gud ja. Och men det här var verkligen min grej. Det passar dig i alla fall. Ja, verkligen. Det är kul. Så ska jag sminka mig av mig och packa upp lite. Så vi kan ha oss imorgon. Hoppas ni gillar att följa med på våran... Vårt lite äventyr. Och jag får se den på YouTube sen. Exakt. Och så kommer jag länka Sandras och fotografers här nere Instagram, hemsidor och så vidare. Som ni lätt kan hitta. Ha det fint. Hejdå. Hejdå.